hur man svarar i sin mobil. Ta upp mobilen ur fickan och tryck på grön lur. Sätt telefonen vid örat du hör bäst på. Hälsa artigt. Svara på det som personen i andra luren säger. Se till att du alltid har den gröna knappen på vänster sida. När du har pratat klart, tryck på den röda knappen. Lägg ner telefonen i fickan igen. Hur man ringer med sin mobil. Du plockar fram mobiltelefonen och lägger den i handen. Se till att den ligger stadigt i handen så att du inte tappar den. Om du ringer till en hemtelefon så måste du tänka på att slå riktnumret först. Om du ringer till en mobil så är det bara att slå numret. Tryck sedan på grön lur. Sätt telefonen vid det öra du hör bäst på. När den andra personen svarar, presentera dig. Berätta du vill ha sagt och inte en massa skit. När du är klar, tryck på den röda luren som sitter på höger sida. Och om ingen svarar, tryck direkt på röd lur.